här grabben, han har murat skorstenen hela dagen här uppe. Som vanligt är man dålig på för- och efterbilder eller videos. Men det har hänt en hel del sen förra... Sen förra året liksom. Vi har varit helt jävla upptagna, va? Ja, vi har varit jävligt upptagna. Det har hänt väldigt mycket och väldigt lite samtidigt. Men häng med Ludvig, ska vi se vad som händer nu? Till exempel den här potthinken som bör tummas nu. Här är vårt avlopp, så vi kan ju diska inne nu. Vi sågade där inifrån för att se vad vi kommer ut. Så såklart kommer en precis mitt emellan här läktet. Så vi ska väl kapa det i två... Jag har någon form skärning på den där grabben. Men som sagt, nu är jävligt mycket fokus på skorstenen, så får vi igång den så kan man säkert softa här lite längre i år utan att man fryser ihjäl, så att säga. We got a doggy also. Och vad äter du då, Basti? Har du tömt hela innanmätet på den här grabben? Hela innanmätet? Basti heter han i alla fall. Kolla här. Du äter inte det här, va? Du måste ju åka till sjukhus med dig. Ja. Det är han i alla fall. Så. Den här vet jag inte om. Den var med på någon video sen förra året. De mesta växterna här är dammströde. Olika örter. Här är en urgullig spalé. Eller byggt. Till dragonen. El dragon. Ja, den är god, Basti. Ja, den gör man. Den gör man bea på, va? Är som good shit alltså. Love supportar med byggdammsugare med flottör och grejer. Jävla fint. Marcus supportar med Big Bone. Big Bone Baba. Köpte det största i Marcus anda liksom. Här kan jag inte låta bli. Köper det största. Den där kan du lägga på samma ställe som den andra. Okej, gör det. Han ville bara visa att han vikt ihop den så snyggt. All plast på samma ställe. Vart hamnar den då? Ovanför lamporna. Som du fick av Kattis. Ligger på de lådorna. Stora rullen. Är den i Sofis eller? Ja. Ja, tack. Den här då? Vi kan slänga in den i Sofis också så länge. Här är vi på med lite skyltar för det börjar bli så jävla stort. Vi har kompost. Vi har en skylt till badet. Vi har en skylt till bunke. Point of no return. Slackline. Bagarn. The void. Och älgdiket. A.k.a. kroken. Så det händer en hel del. Vi stannar hemma och fixar. Och just nu. Håller på att sänka ner vattenkabeln. Hela vägen bort, så att säga. Projekt elkabel. Oh, jävlar! Fortsätter. Så. Vi har confirmat att den kabeln går upp i den här dosan vi hittar under marken. Så vi ger genom den här all el till vårt hus kommer här. Sen fortsätter den här. Sen vet jag inte mer än att den går... man vet ju inte riktigt, men den går ju i alla fall probably a kind of straight line to that way, cause the measurement device is over there, so it has to, yeah, you don't know, cause sometimes it takes turns like this apparently, but this is for the water system, so we're digging up this shit. This is when I realized I need to fucking film something. It was a while ago. So, also I cut down a lot of shit here, you see? Now you can see through this fucking tree, it's amazing. And there's like heavy, heavy thorns on this motherfucker everywhere. So I cut down around, make it more airy. Also cut down this old apple tree. Completely dry for many, many years. So... looks kind of cool. So I will keep it like this for a while. Really nice wood. So I also cleaning up around this tree trunk around here. So it's more space around here, basically. So now it's full garden tour actually, because you know,
I haven't reported anything for a while. But this is gonna get burned. You know, this was all trash last year. We cleaned it up, put it into the junkyard. Also burned a lot of shit that you can burn. And you know, this is in progress, you know. But this one is kind of ready. A first prototype worked kind of good. It's made this teepee style. David made it. And then we was like, okay, let's make a greenhouse out of it. And this is also a really nice project we're making, you know. Like building the fence, you're cleaning up some shit around your garden, around your property. We just made this inspiration from our friends, so it's good to have some room in the garden, you know. So this is broccoli, we got some kale over there, garlic, strawberries, all kind of shit, you know. So, but the best thing I think with this is like the entrance. The entrance to this motherfucker is super cool. So you just walk through it. And this is our tool shed we're gonna build. So actually the roof is already done. So we're just gonna need like 5 people to lift it when we're gonna attach the other things, you know. What? Vad ska du ha dem? Typ på vedhögen. I don't know if the back part is working. If this works, you can still use it. This is the most important stuff. Yeah. So because like the top of it, you know, you can attach a sock, put gasoline or something, you can make it burn. So yeah, this is completely shit. So this you can just put on fire. But this is all good. Sure. Thank you. So, yeah, I'm gonna finish this up so the water comes up here. Yeah, just fuck it. Fuck it. So, that's basically it. Or not really, but you know. Got the finger part going right here. Gonna make a small edit soon. So, it's really easy to rebuild. Nothing is attached really. Which make it wobbly, but you know, it's cool. It's cool. Got the half pipe, got the stairs, got some rails. Super nice, super nice. But the best thing today, it was probably this one. You know, we open up here. Like it was branches all the way. You can see like it was growing on the ground almost. So it's good, it's good. Good change, good change. See you later. Gotta go dig. Okej, god afton Tim Reynolds, jag vet fan. Men nu är jag lätt taggad på att sänka grabben. Stunden vi gärna väntar på. Grejen är vi ska, det är ju en T-korsning här så att... Det här kommer vi fortsätta gräva. Ja, för jag tror vi ska ha någon form av diskstation här inne eller något. Vi behöver mer taps helt enkelt, det är det vi känner. Vi börjar ju sänka från där borta så. Men vi kan låta den här vara blottad. Rulla slangarna, torka slangarna. Åh, oh. Nu är du. Grand finale.
Woo! Perfekt. Så blir han som en dusch då då. Lite snabbfix, sen ska du se. Kan vi stå här? Vi kör väl en 90 här kanske sen då. Vi gräver ner den till hit i alla fall, så kan vi greja sen. Exakt. När tanken är tom. Ja, gött. Mycket gjort idag. Fattig med. Vad gör du? Oj, oj, oj. Gräv då. This good old bastard going. Look at this shit. I'm gonna call this dude out here. Because I only eat some lemon. So, you see the smoke over there? That's my laundry bath. So, we don't really have like running water like this. We have an awesome, nice looking sink here though. Look at this. But, no water in. We bring it in these from the well. And heat it up here before we use gas here, but now we can use this. So, this thing will show you. I don't know how you do it, but how you guys do it, but this is how I do it. Do my laundry. Just like this. Old bathtub by finding forest. And now, let's take some trees, make fire, and clean this shit. Gotta stay clean. So now I add some soap and ash and shit. Now it's just to steer it around a little bit, like this. I will show you.